接的，就日本的公司。悄悄的，好烦哦。
姐姐厉害吧？Thank you.
Skam den som ger sig. Mito Misato kämpa och få utdelning för den. Hon tar hem.
På ledning. Och då vill inte Hitomi Sato vara sämre. Så... Hon är som segrare, Wang Manyu! Femton minuter efter schemat, men ingen fara på taket. Vi hinner med våra här singelmatcher som står näst på tur. Och då är det alltså bord nummer ett, kommer vi se Jens Lundqvist ta sig an Kinas Yang Jingkun. While the players are getting ready for the men's singles round of 16, a message to all players and coaches. The times for departures, for the transport to the airport has been put up.